Hej och välkomna till Exportsnack med Stockholm Global. Stockholm Global är en grupp av organisationer som hjälper bolag under sin tillväxtresa och speciellt internationellt. Och jag heter Angela Konus och jobbar på Enterprise Europe Network och Företagarna. Och vi hjälper bolag som ert att ta sig ut internationellt. Och det gör vi genom att ge rådgivning, hjälp med finansiering och framförallt partnersökningar. Så vi hjälper till att hitta fabriker till exempel, eller återförsäljare eller distributörer. Och idag så har jag med mig ett bolag och en tjej som jag har fått jobba med ett par år nu. Hon heter Lena Hammargren och driver ett bolag som heter Novelix. Hej Lena. Hej. Och välkommen. Tack, tack. Du får berätta lite om dig själv, tänkte jag från början. Och sen går vi in på lite frågor om bolaget. Mm. Ja, jag är uppväxt i Stockholm. När jag gick i skolan så jag började bakifrån hela vägen här. Det är bra. Ja, nej, men så var det väl, jag tänker att det var språk och det var matte. Jag liksom stod lite på två ben där. Att, ja. Jag gillade båda delarna. Och sen så blev det språk. Språkdelen som vägde över, så jag läste efter. Du frågade ju lite så här, hur kommer bakgrunden ifrån? Ja. Och liksom, och då, jag läste till översättare, jag läste språk, jag läste franska, tyska och engelska. Till översättare? Ja, så jag läste till översättare, två översättarutbildningar och hamnade liksom på den språkdelen. Mm. Och samtidigt så vet jag ju då att det var omkring mig medan jag läste de här utbildningarna och ville bli skönlitterär översättare. Det var det som var tanken just. Från tyska framförallt. Okay. Så hade jag också många i min närhet, bland annat min lillebrorsa som gick den andra vägen och startade bolag och blev entreprenör. Och jag hade andra omkring mig också. Så att på något sätt så det är väl det kommer fram till liksom där, där idén till bolaget föddes också. Att det ja, är där jag hamnade som och jag vet bakgrund. Att, ja, men du gillar att läsa och jag vet att din idé till ditt bolag kom när du var på språng. Du hade lite bråttom och så var du på en tågstation. Vill du ta det därifrån? Ja, nej, men då är vi tillbaka egentligen i Uppsala där det var framförallt som jag läste på de här utbildningarna. Och då så gick jag översättarutbildning tillsammans med en tjej som heter Alva Dahl. Och vi hade pratat mycket om format på texter just sådär. Och att noveller fanns det ju något som vi visste att nej, men det vill inte förlagen ge ut. För det är svårt och man vet inte vad det är. Ja, men vi tyckte att det här korta formatet, novellformatet, borde vara perfekt. För alla ville läsa men ingen har tid att läsa idag. Och jag tänker på det du hänvisar till i en situation inne på Pressbyrån. Ja. När jag skulle ta tåget tillbaka till Stockholm någon helg. Och ville ha något bra att läsa. Mm. Och sen så stod jag inne på Pressbyrån och framför pocketböckerna. Och insåg att nej, men jag har liksom en hög redan vid nattduksbordet med böcker som jag påbörjat. Och så bara, nej, men jag kan inte köpa en till bok. Vad ska jag göra? Så då blev det ingen bok. Men jag skulle ändå ha en kaffe. Och framme i kassan så stod då de här Pixie-böckerna. Ja, som precis. Är små barnböcker. Ja. Egentligen. Och de fanns. Alltså, ja, de har ju funnits sedan 50-talet, tror jag. Men jag har läst det när jag var liten och att det var ju så här, det väckte så bra associationer. Bara, det här är något bra, det är kort. Och de kostade 10 spänn. Jag hade inga barn då. Men jag var tvungen att köpa en. För det var liksom just den här, ja, men 10 kronor, vad ska jag? Och så ur det på något sätt så var det så här, men Pixieböcken, alltså noveller. Men det är kanske liksom, det är inte novellen som det är fel på, utan det är paketeringen. Mm. Och ur det så växte liksom idén då till Novelix fram. Att ja, men lite som Pixieböcker för vuxna, tänkte jag. Att, ja, men en novell per bok. Ja. Liksom en färdig. Och sen så, där föddes egentligen idén till Novelix. Ja. Så det är det som är, ja, just i det här. Böckerna. Ja, precis. Ja. Och ni säljer några fler saker nu. Ja. Mm. Berätta lite om dem då. Ja, men jag tror nästan att ni måste först förklara liksom klart lite vad det här. För det här var ju då 2010 ungefär som jag läste. Så det var precis samtidigt som jag blev färdig översättare och fick mina första uppdrag. Ja. Och sen så kom vi på den här idén, jag och Alva. Och då när vi liksom satt oss ner och så skrev ner hela och bestämde så här, ah, men okej, det ska vara en novell per bok. Det ska vara nyskrivet, olika etablerade svenska författare. De ska komma 4 åt gången och de ska säljas Pressbyrån och Designtorget och liksom på alla ställen där man är på väg. Och lite tanken är det här att man ska kunna få något bra att läsa på kort tid, men man ska också bli klar. Det är liksom det som är grejen. Det är ingen förkortning eller sammanfattning. Det ska vara en hel berättelse istället för noveller och gärna sin antologi eller liksom en samling. Utan det är det som var så här. Så då
Det var lite så här också, om jag kommer tillbaka till där jag började starten på det hela, att när vi hittade på den här idén, så var det liksom också som att, ja, men det var ju då jag landade på, nej, men det är här jag ska vara, för att just att starta företaget eller hela den biten blir ju också att komma, då kom jag in på entreprenörsbiten, men jag fick vara kvar i det här kreativa och litteratur och språkets världen. Så att om du som frågar vad vi har mer då, eller liksom, ja, så grunden är de här, men sen, ja, så har vi i stort, har vi i princip fortfarande det är det som var affärsidé, och sen har vi också lagt till bokstöd senaste år, som är, ja, tillverkade i Småland, som är metall, som litterär design lite. Jag har Astrid Lindgren här. Ja, vad roligt. Fint. Men så nu har ni en fantastisk idé. Och nu idag så finns ni ju över hela Sverige, ni finns på ett par internationella marknader. Men när man har den där idén, hur gjorde du för att skapa ett bolag kring idén? Ja. För den är ju fantastisk. Jag hade också tänkt, vilken jättebra idé. Ja, jag hade ju ingen aning vad jag ska göra av idén. Det tog ju också ett tag. Först så, ja, det var liksom, startskottet kom lite efter något år eller något, när vi såg att någon annan började göra liknande saker i Tyskland. Och då fick vi så här, okej, vi måste göra något nu, det är en bra idé, det är liksom, men vi måste vara snabba. Och då blev det där att, okej, jag vet inte, jag kommer inte ens ihåg hur jag första gången hamnade. Jag tror att allt började på något sätt hos Almi ändå. För det var så här, men okej, om vi ska starta ett bolag för det här, vad gör man? Hur gör man? Jag kunde ju ingenting. Jag hade ju läst språk. Det var liksom den biten. Men du hade brorsan. Jag hade folk omkring mig. Men jag skulle ju säga att alltså, så mycket var just bara, men jag tror att det var en av de första, jag fick en innovationsrådgivare där som det var, låg inom Almi. Allting bytte lite olika delar, men Lunken var en av de första. Och var så här, okej, men då behövs det. Vi behöver starta bolag, AB, vi behöver göra det, vi behöver det. Så liksom bit för bit fick jag hjälp egentligen, eller fick vi hjälp. Och jag tänker att det här också hänger ihop lite med, just i starten så var det också, det var jag, Alva, som hittade på idén, men vi blev ganska snabbt 3 och 4 stycken ett tag, men så till slut blev vi liksom egentligen bara 2 kvar när väl starten skedde. Så det var också så här, vi var många som började sätta igång med det, men det blev att jag och Erika Palmqvist drev det första året tillsammans. Och där var ju också kring allt, just i början, det var ju som en kompanjonavtal, och hela den biten var ju också en stor del av vad vi skulle göra. Men jag tror att första starten var liksom ett möte hos en innovationsrådgivare, alltså, helt Almi. Enkelt. Ja, hos Almi, faktiskt. Som finns del av Stockholm ja. Global. Och där vet jag att ni fick hjälp med lite finansiering. Vi ska gå in lite mer på finansiering sedan. Men just i startet av bolaget så fick du lite lån. Mm. Och jag vet att du har skojat mycket och sagt att nej, men man tror ju att man behöver ganska lite. Men sen så betyder det. Ja, det är roligt. Då fanns det också, det fanns något, jag kommer inte ens ihåg riktigt vad det hette, men det var något litet vi fick en liten hjälp till på något sätt med vissa leverantörer för en start, men sen framförallt så fick vi då ett företagslån vi fick det på uppdelat 250, vi fick beviljat 250, men tänkte jag just då att 125 räcker var våra uträkningar där. Och det var ju nog liksom precis i första halvåret när vi startade, och sen redan på det var på våren, och sen redan till hösten så vet jag att nu behöver vi utnyttja den andra delen också, ta hjälp av den. Så det var liksom starten på finansieringen liksom där. Och annars så var det ju liksom, om man tänker lite hur vi gjorde, eller vad vi gjorde, så var det ju, vi hade ju skrivit ner, jag och Alva då, när vi hittade på idén, så var det just att vi hade gjort väldigt tydligt, okej, det ska vara så här, liksom en form av affärsplan. Ja, men precis. Och sen var ju också, som jag nämnt för dig där också, att när vi satte igång och jag fick träffa Lunkan, och då kastades vi in åt alla olika håll, och då var det så här, den här Venture Cup, den affärsplanstävlingen, ska vi vara med den, och då tvingas man ju verkligen formulera. Ja, så jag gjorde en liksom ordentlig affärsplan och gjorde allting och 10-årsperspektiv och så, och då i det så var det ju så här, var finns målgrupperna då såklart, och var ska vi sälja? Och då hade vi ju bestämt från början, Pressbyrån och Designtorget och Akademibokhandlarna, om vi börjar i Sverige, liksom svenska marknaden. Och då var det ju så här, Pressbyrån, för det var ju där liksom hela början. Hur ska vi komma in där? Ja, hur gör jag då? Det var liksom just bara jag på tror att alla entreprenörer som sitter och lyssnar nu, som är i tidiga stadier, undrar, hur sjutton gjorde ni för att komma in på Akademibokhandeln och Designtorget? Och jag tänker att
en av nyckeln på något sätt som jag också försökt bibehålla. Ja. Jag är så glad att jag inte kunde något av det här innan. Alltså, nej men, hela tiden tycker jag att alltså, det var dels är det ju liksom att jag visste inget. Även om jag utbildade mig till översättare och hade översatt någon bok så kunde jag inget om driva ett förlag, förlagsverksamhet. Jag kunde liksom inte bokbranschen och jag kunde definitivt inte företagarbiten eller liksom sälja eller något åt den hållet. Och då blir det ju istället så här. Jaha, då var ju mitt sätt hela tiden var ju så här, fråga folk som vet något egentligen. Ja. Och då var det så här, men pressbyrå, okej, men hur ska man kolla? Då hittar vi någon som kunde, så jag lyckades få till att möta. Ha för att sälja här, nej men då behöver ni gå via den här, så lyckades vi där. Men då behöver ni ha ställ som ser ut så här. Ha, var det någon som tipsade mig om så här tillverkar ni ställ? Ja, då behöver vi ta fram dem. Och så, alltså liksom hela tiden var det ju, ja men jag visste skulle någonstans. Och så är det ju bara, jag trodde ju otroligt starkt på idén. Så det är ju såklart då att det hjälper att man kan sälja in den. Sälja liksom, in och visa. Ja, men framförallt det här att inte tro. Jag visste inte hur svårt det skulle vara. Och jag visste inte hur kanske till stora delar lite trögtänkt eller långsam bokbranschen är liksom konservativt den biten. Även om vi rör oss eller hela tiden står på de här två benen. Men så var det just att hade jag vetat hur svårt vissa saker är så hade jag ju inte gjort dem. Och det är liksom där jag också försöker, som jag sa, lite så här bibehålla det här. Att jag vill gärna att mina kollegor ska, att vi tänker hela teamet är så här att hellre att vi inte vet eller fortsätter vara naiva på ett sätt. Att så, här, så man har det där, att ja men varför kan vi inte göra så här? Istället för att bara, nej men det där går ju inte. Just det, de är så svåra. Vilket är lätt att hamna i. Precis, direkt, ja men absolut. Liksom. Jag vet också att ni har en ganska så stor e-handel. Trots att ni är bokförlag. Vill du berätta lite om den kanske? Och lite hur ni har tänkt kring marknadsföring i Sverige. För ni har ju blivit jättekända nu. Jag vet att jag har fått böcker från er som present. Jag har gett bort böcker från er som present. Berätta lite hur ni har tänkt kring er story och marknadsföring och e-handeln kanske. Mm. Nej men vi har ju en hel del kvar att nå ut till. Det vet jag liksom på marknadsföringsmässigt. Och om man tänker just bara på om man börjar plocka bitar med marknadsföring så har ju varit från första början i och med att vi liksom har växt i princip organiskt och liksom har, vi har aldrig haft någon stor marknadsföringsbudget eller tänkt någonting utan det har alltid varit att vi kan sprida, det har varit böckerna som vi kan liksom jobba med och sen också tvingas man ju då vara innovativ och hitta på olika sätt att nå ut med och det är så har vi ju liksom fortsatt att försöka jobba kring och samarbeten och så men och det här med e-handel, ja för att vara, precis som man säger för ett förlag men det är också, det är lite nu, jag tänker att när vi startade så var det väl också mer, det var ju ändå 2011, så det var ju ganska många år sedan. Det var ganska stor skillnad på liksom hur det var. Och om man ser då till att, som jag nämnde nyss, att vi liksom är, delvis fungerar som ett förlag. Vi är ett förlag, för vi ger ut böcker, men vi är också då, var då en startup eller en scale, eller liksom ett annat ett företag. Så var det ju liksom, för i förlagsbranschen så var det ju då lite, det var nog inte så många förlag som hade egna e-shoppar eller webbhandlar. Och där tänker jag också att det var ganska stor skillnad från hur det är nu, när det känns väldigt naturligt att nästan alla bolag, både det här att man tänker att man både jobbar med B2B och B2C. Yeah. Att jag vet att vi gjorde det redan från början. Men för några år sedan så stod vi där och vägde och var så här, men kan vi verkligen fortsätta tänka det? Måste vi inte välja eller blir det inte fel? Och särskilt också i början så var det där att i då som sagt bokbranschen, det var lite, vi var ganska nervösa på ett sätt för vi vet att många bokhandlare, de var ju inte vana vid att andra förlag kanske säljer direkt och då blev det så här, nej men då kommer det kannibalisera på oss och så vidare, att det liksom hela den biten, så jag har nästan glömt bort, men så var det ju ganska mycket liksom i början, så här, oj ska, är det verkligen okej att vi har en egen, men det känns ju väldigt skönt att ha det och det har varit vår strategi liksom lite hela tiden att vi finns i väldigt många olika kanaler på ett sätt och vi har liksom ganska många olika erbjudanden och på ett sätt så ju det, kan ju det vara liksom utmanande när man ser till att om det blir, vad ska man fokusera på, att det blir splittrat. Samtidigt så är det ju, gör det oss mindre sårbara på det sättet. Alltså det har man ju märkt nu under, vi var jätteglada under pandemin att vi hade en stark e-handel och det var ju då den växte jättemycket och sen har den gått ner och nu märker vi om det är de fysiska och så vidare. Alltså det är liksom hela tiden lite så att det känns som att det är en, det är skönt för mig att känna att men okej, allt, vi har inte alla ägg i en korg. Liksom det på låter det nästan som ett bra tips till våra lyssnare kanske. Ja, om man, precis. Jag har ju
det tänkte jag också på när man pratade om när man startar bolag. Jag har ju en väldigt bra styrelse i grunden liksom, som är väldigt här, fokusera Lena, nu gör så här, gör så här. Och det är ju liksom, då kan man ju se som att det är väl en av utmaningarna då när man har så brett att det är liksom, vad ska man fokusera eller hur ska man göra? Men det känns ju precis, det kan nog vara en strategi. Och Stockholm Globo finns ju till för att hjälpa bolag framförallt att internationaliseras. Och jag vet att ni finns väl etablerade på två marknader. Och jag vet att er första marknad var Danmark. Så då har jag två frågor. Det första är, varför valde ni Danmark? Och det andra är, hur tog ni er in på den danska marknaden? När jag och Alva skrev det här, vår affärsplan där, eller när vi hela teamet skrev den från början, då var det ju också med just att, ja men okej, vi börjar i Sverige. När ni tävlade på Venture Cup. Ja, precis. Ja. Vi vann ju inte, men jag kommer faktiskt ihåg att de gav ju våra böcker till vinnaren, eller till alla i juryn. Så det var ändå lite så här, vi kände så här, ja, okej, det här var nästan lika bra som att vinna. Det var, liksom, ja, var det en bra idé, den fungerade som present. Ja, men precis. Då var det ju också, tanken var ju verkligen med från första början att vi ska finnas på fler marknader. Ja. Och just Danmark så var det ju väldigt, det följde sig väldigt naturligt för Frida som är då förlagschef och country manager nere i Danmark. Hon har bott i Köpenhamn sedan Novelix startade och efter jobbat hos mig med Novelix i kanske 2-3 år från Sverige liksom innan där, och då följdes väldigt naturligt hennes liksom plan och dröm var ju att ta Novelix till Danmark och min var ju att ja men vi ska finnas på fler marknader och det kändes det väldigt självklart att ja men här har vi någon som både kan bolaget och kan den danska marknaden. Ja. Så då, och att det kändes också som väldigt tydligt att ja men det var ett ganska lite lagom steg att börja med. Mm. Det är ändå liksom allt från att språket går att förstå när man läser i alla fall. Och sen er internationaliseringsresa blir väldigt omfattande för ni behöver produktanpassa en hel del innan ni tar in. Ja, så det är liksom, där är ju skillnaden också nu när, som du nämnde, vi har utökat vårt sortiment och har en annan produkt. De här bokstöden, de kan vi ju sälja överallt om det. Men de här, det är inte heller så att vi... Men här är liksom en ask här nu med ett tema. Det är inte som att vi översätter de svenska till danska nu och så vidare, utan vi liksom startar ju om på ett sätt med hela konceptet i Danmark. Så nu är det danska författare och danskt urval, men sen så tar vi då in, det är liksom det som är hela tänket också såklart, att vi tittar på vad fungerade på den svenska marknaden, vad kan vi göra av vissa teman, vad kan vi liksom flytta över, men vi börjar ju om på något sätt för varje marknad, så det blir utmanande på det sättet. Jag förstår det. Just när det gällde finansieringen av internationaliseringen. Mm. Hur gick det där? Mm. Och hur gjorde ni? Nej, men det var väl då jag tror... Vi lärde kom med. Ja, men det precis. Det är därför jag frågan, Lena. Då kom du in i mitt liv. Ja, nej, men då fick jag ju höra om... Det började väl med de här affärsutvecklingscheckarna, och så fick jag höra att man kunde få hjälp av er liksom, och titta på hur man skulle kunna ansöka och titta på den nya marknaden. Och jag vet att då sökte vi och fick beviljat en sån check för Danmark. Men jag vet också att det var ju liksom det första steget för oss, och vi sökte bara en mindre summa, för jag visste också samma att vi inte har... igen. Ja, precis. Du tycker att jag underskattar kostnaden. Nej, men det var ju också att vi hade, det handlar ju om att man behöver också ha möjlighet att lägga in den andra delen själv också. Precis, så är det ju för just affärsutvecklingscheckarna i alla fall. Nej, men så då var det ju tack vare precis er som vi kunde få hjälp och titta på att få en affärsutvecklingscheck för en mindre summa. Och sen så var det ju också liksom tydligt att ja, men vi startar en mindre skala. Liksom. Och Frida var ju redan anställd hos Novelix sen innan. Så det blev ju också som att vi behövde flytta om lite i teamet för Sverige då istället. Ja. Men vi behövde inte på det sättet starta upp med en helt ny person också. Så. Men det är ett bra tips till våra lyssnare också. Ja. Att kika på affärsutvecklingscheckarna. Ja, genom verkligen. Almi, men för det kommer väl till också om man tänker. Enterprise Europe Network. Ja, precis. Men precis. Mm. Jag är ju lite nyfiken hur det har gått i Danmark. Jag vet att det har gått ganska bra. Men att det var lite kämpigt. Ja. Så vill du berätta lite. Jag tycker att det är en fantastiskt bra, ett bra tips också. Att ha en lokal produkt. Att ni faktiskt inte bara översatte era noveller som passade på den svenska marknaden. Utan att ni faktiskt gjorde om. Ja. Från början. Och hur har det gått? Jo, men absolut. Nej, men det var ju ganska oturligt på ett sätt med starten. För när vi släppte första böckerna där i november precis innan. Alltså pandemin kom ju då i februari.
efter årsskiftet. Och det var ju nästan att man hade önskat att det, vi hade väntat nästan 2 månader. För nu blev det att vi hann sälja in det, eller Frida hann sälja in det till alla bokhandlar och allting. Så det hann liksom komma ut i butikerna. Men sen körde de ju jättemycket mer lockdown i Danmark, så det stängde ner. Och då, när de väl öppnade igen, så var det lite så här, nej men de här har ju inte sålt, eller de här, de hade ju inte ens haft det öppet, så det blev liksom en väldigt, då skickade, hon har fått börja om ganska mycket, liksom hela den, så det var väldigt tufft så, men det känns så fint och roligt nu, för sen i höstas så har det tagit fart, och nu första kvartalet här är det, nu är vi tillbaka på banan igen, och nu går det jättebra, så det är jätteroligt. Ja, fast det var ju nästan mer som att det blev att de blev ju så här, nej men de här har vi redan tagit in, och de här sålde inte, alltså det var ganska, ja, det var det jag menade, det var nästan bättre om hon inte lyckats få ut dem alls. För då kunde vi börja helt clean slate. Nu var det liksom som att de redan lite var så här, nej men de här har vi provat. Ja. De sålde inget när vi hade stängt ungefär. Nej, men det var liksom, sålde inget annat heller i och för sig. Nej, det är det jag menar. Men nu har hon liksom kommit runt och kommit över det. Så nu funkar det, nu tar det liksom fart. Och nu tar det fart. Ja. Och för inte så jättelänge sedan så försökte ni ta er in på den franska marknaden. Mm. Hur gjorde ni då? Och varför valde ni den franska marknaden? För det är lite längre bort kanske. Ja, precis. Vi släppte ju vår första ask på franska förra året. Och det är ju ganska tydligt. Måste väl börja säga att många av mina saker är strategier. Även om det känns som att jag säger att det är någon slags tillfällighet. Men då får jag väl säga att det är egentligen en strategi då att välja att jag mer går på person. Alltså vi har liksom inte gått på att så här, titta på okej, vilken borde vara den strategiskt bästa nästa marknad. Jag har liksom hela tiden vetat, i och med också samma här, att om man ser på vad vi haft för finansieringsmöjligheter, så handlar det ju om att hitta rätt person och rätt plats nästan tydligare. Tror jag blir viktigare. I och med också det här med att vi behöver så total lokal förankringen, och vi behöver både kompetensen i litteratur och den biten, men också landet. Och då var det en kvinna som heter Sofie, som är fransk agent från Frankrike, som besökte vår monter på bokmässan för 2019. Och var så här, men varför finns inte det här i Frankrike? Och då var jag så här, nej men jag bara väntar på rätt person. Och sen så hade vi då under hela pandemin, det blev förskjutet, men så hade vi då kontakt och påbörja det här jobbet med att tänka att men, vi ska ta det dit. Och sen så släppte vi då första i förra året. Och sen så nu, sen någon månad tillbaka, så har vi en större distributör och säljare som börjar sälja. Och nu kommer de nästa 3 askarna och så vidare. Så det här året blir det liksom ordentliga starten i Frankrike. Så därav. Mm. Men sen känns det som att det är också då såklart ett land som, men både allt från att de gillar skandinavisk design till då såklart det kulturella med läsning och litteraturen är väldigt stark i Frankrike. Så det kändes ju som att det var inte, jag gick inte bara på person, utan det var liksom. Nej, jag förstår. Nu kommer en fråga här som jag faktiskt inte har skrivit ner, så du får se, pass om du inte vill ta den här frågan. Jag tänker på alla era böcker, och det här är bara för skojs skull. Ser ni någon trend kring böckerna? Vad är det som säljer mest i Danmark? Vad tycker man om att läsa där? Vad säljer bäst i Frankrike? Vad gillar man att läsa där? Och vad är bäst i Sverige? Ja, men jag tänker lite att den frågan egentligen passar mycket bättre till ett vanligt förlag, eller man ska säga, alltså det vill säga romaner och noveller. För att på något sätt så att våra böcker, de är ju såklart för folk som älskar att läsa, det är många som köper det, men framförallt så köps det ju lite för som presenttänket och allting, och då är det ju åt, och nu kommer vi kanske tillbaka till det här som jag sa, att vi står på så många ben, och vi har liksom, det är väl vi pratade förut om så här just också, men hur kom man in på återförsäljare? Vi var på med Akademibokhandeln Designtorget då, så då kan man säga så att men vi har en viss sorts, vissa av askarna säljer bäst, eller vissa av typerna säljer bäst hos Designtorget, för där är väldigt tydligt, där köper man bara nästan som ger bort, och då kanske man mer går på något den här verkar ett ju gå jättebra med låter väst, ja, trädgård, ja men liksom, precis, och den och så vidare, och sen kanske något i bokhandeln kanske mer går på, ja men där folk går på författarnamnen, för där var det dem och så vidare. Att det man liksom kanske också vågar läsa något man inte brukar läsa, för det är kort. Jo, men lite så. Det är ju också igenom det. Precis, en av tankarna med hela konceptet. Jag vet att jag gillar ibland att läsa dina små böcker, för jag har barn och jobb och man hinner på bussen hem göra något annat än att göra e-mails. Då har man nästan hunnit att läsa en hel. Men du, en svår fråga då. Det här med digitalisering och att ni faktiskt säljer pappersböcker. Mm. Är det en utmaning eller är det någonting du ser fram emot och ser på lite med spänning? Eller hur känner du för just den här digitaliserings
delen. Jag kan inte läsa era noveller på... Jo, du kan läsa. Kan de är, ja, de är digitala också. Men, och det var ju, när vi startade det, så var det också, om man nu pratar återigen om att tiden, det har hänt ganska mycket på 10 år, liksom hela den biten. Och då, när vi startade från början, så var det också det här tänket att, om man, det var just, alltså, om man går tillbaka till situationen i Pressbyrån, idag kanske jag skulle lyssna på en podd, eller lyssna på en ljudbok på den här tågresan. Ja. Då, det är klart det gick då, men det var ju inte alls, det var liksom innan Storytel boomade, innan det hela. Så att, på ett sätt så är det ju lite, där när vi startade, det vill säga var att då var det också det viktiga att vi pratade mycket om så här, ja men okej, här har vi liksom berättelsen i kärnan och sen ska det vara för det formatet som passar för stunden. Så vi hade papper och vi hade ljudböcker inlästa författarna själva och vi hade e-böcker. Och vi experimenterade mycket med det då. Vi var först ut på Spotify med ljudböcker. Vi liksom höll på mycket kring det där. Och sen kom hela ljudboksboomen och då började vi inse, när man också tittar på det här med liksom, vad ska vi fokusera på? Då är det så här, ja men det är här vår produkt är unik i det fysiska formatet. De andra förlagen har nu liksom, det, vi är nog det enda förlaget där det på ett sätt minskar det digitala. Alla andra förlagen är ju liksom den digitala biten ökar och ökar. Ja. Medan här gör ju vi det unika och affärsidén är liksom densamma från början. Men jag tänker att det fyller på ett sätt lite ett annat behov också idag när det är, folk lyssnar på ljudböcker. Mm. Du kan inte ge bort en ljudbok i present. Eller? Nej, och ibland vill du liksom lägga bort mobilen helt och ha något fysiskt. Och det var det ju inte så heller. Så på något sätt blir det här också liksom en analog avkoppling på ett annat sätt. Precis. När du liksom har det här digitaliserat. Så det också, jag tycker det är väldigt spännande att det är så här att, ja, men leka kring det där. Att det handlar ju lite om kulturkonsumtionen och liksom beteendemönster. Och att, ja men det är sant, vi har exakt samma sak. Vi gör samma sak fast det har förändrats på grund av omständigheterna liksom i samhället. Så att, och om man då pratade om digitaliseringen eller liksom just utifrån vår, så är det så här, men vi har ju strategin att fortsätta med ljudböcker och e-böcker. Vi har ju minskat, vi producerar inte så mycket ljudböcker längre, men e-böckerna, och vi fortsätter med det. Ja. Men jag tror det blir bara, det, ju längre, ju snabbare den biten går med digitalisering av böcker, desto tydligare finns det här behovet av novellixböckerna som en motpunkt. Liksom. Ja. Jag fick ett långt svar på. Nej, men det är ett jättebra svar och jag tänker att det har nog varit mitt beteende också. Så jag passar in precis i det du säger. Två frågor kvar, så ett snabbt svar på den här. Största utmaningen, vad har den varit? Vi har ju pratat jättemycket om utmaningar, både på skoj och det har varit svårt. Men, men vad är de, den största utmaningen av dem alla? Ja. Ja, men det... Jag höll på, min spontana nu skulle jag säga så här, att inte ge upp. Men, men jag har inte, det har inte varit så nära har det inte varit. Jag har liksom, jag har verkligen, jag har bara trott på det här. Ja. Lite på det där med naiv, men jag liksom fortsätter tro. Så det, jag tror, annars är ju en utmaning, en lite tråkigare svar blir väl likviditeten. Alltså det är ju verkligen en rent krass. Så är det ju, det har ju varit en utmaning hela tiden att ha kapital för det hela. Eller till, liksom just finansieringen. Och det skulle vi nog nästan kunna prata en hel halvtimme till om. Ja, jag inser det. Och nu är tiden slut. Det får vi ta nästa. Inte riktigt. Vi har ett par minuter kvar. Så nu vill jag att du berättar lite grann om ert current status. Vad står ni inför nu i ert bolag? Jag tycker det är ju så himla roligt, spännande år tycker jag. Just för som du nämnde där. Alltså med Frankrike sätter fart. Och sen så... är det ju då har vi börjat i Tyskland också. Mm. Och det känns ju personligt för mig så blir det ju så roligt. För det är ju liksom, ja men där kommer vi tillbaka till det här och översätter från tyska. Liksom. Lite full circle. Ja, och nu kan man ju också då säga som om det var någon strategi på val av länder så var det, råkar det ju ändå vara franska och tyska som jag hade läst. För någon användning för det här. Ja, men vad bra. Mina studieår där. Ja, nej men så Tyskland. Och där är lite samma, bortsett från att jag verkligen ville in på den marknaden så är det ju också att vi hittat bra personer och börjat starta upp. Så att Frankrike och sen så Tyskland så smått i höst också. Så att dels är ju det som är utmaningen och nu är det väldigt spännande med de internationella bitarna. Mm. Och sen bara fortsätta. Jag har ett väldigt bra team. Alltså en av nyckeln till allt så tänker jag också att det är just teamet. Och som jag haft från början har haft så bra folk omkring mig. Allt från styrelse till mitt gäng och som jag jobbar med. Och tagit in flera aktörer. Ja, ja. Jag vet att du också har haft kontakt med Connect. Ja, absolut. Som men faktiskt också är del av Stockholm Global. Ja, nej, men verkligen. Du har varit där och liksom... lärt dig att pitcha lite grann och för investerare. Så, egentligen så skulle vi kunna ta ett helt 30-minuters samtal till, tror jag. Det här får bli en programserie, tänker jag. Ja, det kanske ska vara så. Ska vi göra en podd tillsammans? Nej, men tack så mycket Lena för att du kom hit. Det är alltid lika roligt att prata med dig. Nästa månad är det mors dag, så
då får ni köpa Novelix-böcker till era mammor. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Har ni inte gått in på LinkedIn och likat eller följt vår LinkedIn-sida så får ni göra det. Den heter STHLM Global, så Stockholm Global. Tack så mycket och hej då!